esto me da voces, miedo. Hon säger att jag ska träffa en vacker man och få två fantastiska barn. Men så, då ska det komma en stor olycka. Mamma! Vincent, vad är det? Ni vet att jag alltid finns där. Om det är något. Ja, det är det. Har det hänt något? Ska jag bara släppa det då? Det behöver inte vara någon fara för barnen bara för att de är ledsna. Det är barn ofta när föräldrarna är i vårdnadstvist. Jag får träffa dem en enda gång sedan i somras. Han skaffat hemliga nummer. Kom. Vi ska vara här och ha roligt och ha det fint, okej? Okay? Nej, det är inte roligt. Nej. Polisen söker just nu efter ett